Ja, men ni ska vara hjärtligt välkomna hit till Globala torget. Den del av bokmässan där vi för de riktigt viktiga samtalen. Det är 100 samtal, säger vi, för en bättre värld som förs under de här 4 dagarna på bokmässan. Bakom Globala torget, en organisation som har fått uppdraget att samordna alltihop, är ju Olof Palmes internationella center. Olof Palme var ett framträdande namn också internationellt när det gällde fred och nedrustning. Alva Myrdal var ett annat sådant namn från arbetarrörelsen. Hon fick ju Nobelpriset för sin insats. Nu ska vi höra om en tredje person, nämligen Maj-Britt Theorin. Och det handlar om en bok som heter Maj-Britt Theorin. Maj-Britt, fredskämpen som vägrade kröka rygg. Och det är Korpens förlag tillsammans med Fredsam i Göteborg som håller den här punkten. Och den som leder samtalet är Thomas Magnusson. Så jag lämnar över ordet till dig. Varsågod. Inte riktigt. Thomas ska säga mycket klokt. Jag ska leda samtalet och jag heter David Karlsson och är bokförläggare på Korpen. Går det att påverka de stora männens politik? Nationellt och internationellt. Kan man vara både fredsaktivist, politiker och ambassadör samtidigt? Och därtill kvinna. Det frågar sig Maj-Britt Theorin i den här boken vi ska samtala om, Vägra kröka rygg. Och med mig här på scenen har jag då Thomas Magnusson, tidigare ordförande för Svenska Freds- och Internationella Fredsbyrån. Ingela Mårtensson, tidigare riksdagsledamot och varit med i fredsrörelsen i 40 år, så konstaterar vi när vi pratar här. Ni var båda två nära vänner med Maj, kände Maj-Britt väl och samarbetade med henne på olika sätt. Du ville säga någonting allra först, Ingela? Ja, jag hade ju önskat att Maj-Britt skulle vara här nu. Att det var hon som skulle presentera sin bok. Hon höll på med den här i flera år och försökte sen att med de stora bokförlagen, men det var ingen som nappade där. Och det var hon väldigt besviken över. Så när jag fick budet om hennes bortgång så för drygt ett år sedan så fick jag tips på bokens bokförlaget Korpen. Och ringde till David och jag blev väldigt glad över att David genast nappade på det här. Ge ut boken och såg att det är viktigt. Och jag tycker det är ett väldigt viktigt dokument över det tidsdokument. Och det är också när det gäller freden och inte minst socialdemokratin också. Sen hade jag kontakt med Thomas som ju kände Maj-Britt också väl inte minst inom partiet där och så. Så att vi tillsammans då, vi tre då har ju jobbat. Men det är framförallt David ska jag säga som har lagt ner väldigt mycket tid på att det här skulle bli en bok. Och jag tycker det blev en väldigt fin bok. Mm. Nej, men vi började ju jobba på förra hösten kan man säga med boken. Och inte kunde vi väl då ana vilken dramatisk situation den skulle komma ut i. Den kom ut i juni i år. Och det är ju inte mindre dramatiska tider nu på något sätt. Och jag tänker så här, första frågan tänkte vi skulle handla om rädsla. Om vi tittar tillbaka på den valrörelse vi har genomlevt så präglades den mycket av rädsla. Man skrämmer folk, tycker jag. Putin försöker skrämma oss. Jag som inte kände Maj-Britt Theorin, när jag har läst den här boken kors och tvärs och framlänges och baklänges, så får jag intrycket att hon var en väldigt orädd person. Stämmer det? Ja, det var hon absolut. Va? Men jag tänkte på när du pratade om rädsla och valrörelsen här, va, så kom jag att tänka på en annan bok som heter Rädsla som Sigmund Bauman skrev för jag vet inte hur många år sedan.
Och där han tog upp detta om där politikerna då använder rädsla för att vinna röster och sen kommer man med förslag som gäller att stärka de olika säkerhetsordningarna, stärka det med polisen och militären och allt. Precis det som vi ser och det som speglade faktiskt den här valrörelsen som jag ser. Samtidigt då får det ju till konsekvens att man måste dra ner på de sociala reformerna och så vidare. Va? Utan det, man bygger på rädsla hos medborgarna och jag tycker detta är förfärligt. Men Maj-Britt var ju verkligen ingen orädd figur och hon spelade ju på helt andra strängar, eller hur Thomas? Ja, och det är väl viktigt att tänka på det att hon hade sina frågor som hon drev väldigt starkt, va? Och man liksom visste någonstans att hon skulle stå för vissa värden även om hon var en riksdagsledamot och en politiker som alla andra, så var hon också sin egen person. Och jag funderar på vad har vi för riksdagsledamöter idag som är kända för att de driver en linje och oavsett vad partiet tar ställning så driver de sin linje. Ibland får jag för mig att det skulle räcka med att vi hade 7 riksdagsmän, det skulle bli billigare också, va? Och så hade de liksom, kunde de kvotera hur många röster de hade, va? När en viss fråga skulle avgöras. För att det är ju hela tiden, alltså man följer en partilinje i varje läge, va? Det fanns Evert Svensson, det fanns Oskar Lindqvist, det fanns hur många riksdagsmän, vad heter han, Frank, Ingela Mortensson. Det fanns hur många riksdagsledamöter som helst som hade en egen politisk linje och som var beredda att driva den. Och jag vet inte om de finns idag. Göran Greider skrev inför den här NATO-beslutet att det var nästan 100 socialdemokratiska riksdagsledamöter och ingen av dem gick ut och sa sin mening innan partiet hade bestämt sig att gå med i NATO. Och jag tror aldrig det hade hänt på tidigare, och det hade framförallt inte varit möjligt när Maj-Britt var riksdagsledamot, det är jag övertygad om. Hon var väl på många sätt en kontroversiell politiker, men hon var väl samtidigt folkkär, eller vad skulle ni säga om det? Populär. Ja, hon var väldigt populär här i Göteborg när vi hade möten här. Väldigt uppskattade möten. Och jag har varit många gånger på just Globala torget och heter Internationella torget och med Maj-Britt. Och det var alltid massor med folk som kom när Maj-Britt skulle tala. Hon var ju en väldigt bra talare. Alltså. Och sen drev hon ju sina frågor, men sen var hon ju också, får jag lov att säga, väldigt, hon var ju engagerad sen ungdomsförbundet och kunde ju verkligen det politiska hantverket, va? Så att, eller hur Thomas, så att hon gjorde ju, hon var ju strategisk också på det viset, va? Och hon gjorde ju väldigt mycket jobb som inte syntes utåt, va? Men som var att lägga motioner inför kongresser och påverka och visste vilka trådar hon skulle dra i och så. Så hon var ju strategisk och, men väldigt medveten om vad hon gjorde, va? Något som jag var väldigt förvånad över när jag läste hennes bok, det var att hon fick plats i försvarsberedningen. Hur kunde det komma sig? Vad tror du, Thomas? Det törs jag inte gissa på, va? Men nej, hon drev ju sina frågor, alltså, jag är också socialdemokrat, och hon drev ju sina frågor på det viset att hon skrev en motion som hon skulle lämna in till Stockholms arbetarkommun, och så ringde hon och sa, den här lämnar jag in till Stockholms arbetarkommun, kan inte du skriva något liknande och lämna in den i Göteborg? Och så hade hon det här nätverket, hon byggde upp ett stöd för en fråga över hela landet, och hon kände folk över hela landet. Va? När vi drev kampanjen här i Göteborg för att städer, alltså Göteborgs kommun, skulle ansluta sig till den här Icon Cities Appeal, så ringde hon och så sa hon, och då var hon ju fortfarande, då var hon ju redan sjuk, då ringde hon och sa att Halmstad, där ska du ringa till den och den personen och prata om detta, de kan gå med i detta och så vidare. Så att hon hade ett oerhört nätverk, hon hade koll på vem hon skulle skaffa stöd och så vidare.
Men hon var ju inte bara känd i Sverige. Alltså hon hade ju ett enormt internationellt nätverk. Och första gången som jag träffade Maj-Britt riktigt, det var 1986. Och då var det en konferens i Mexiko där hon var ordförande för Women Parliamentarians for Peace, alltså då kvinnliga parlamentariker för fred, som hon hade varit med om att starta alltså, och sen var ordförande för och så. Och sen var hon ju, så att hon hade ju ett väldigt internationellt nätverk. Hon var strategisk och hon var också, hon kunde politikens hantverk, påpekade också Margot Wallström som har skrivit förord till boken. Men detta i kombination med någon slags utopisk dimension i hennes arbete skulle jag säga. Och en sak som jag hade dålig koll på men som jag tyckte var otroligt fascinerande, det var ju den så kallade Canberra-kommissionen där Maj-Britt arbetade och vars mål var att avskaffa kärnvapnen helt och hållet från planetens yta. Och detta gick ju, ja, kan inte ni säga någonting mer om detta? Ja, det var, och det är just det här att hon hade ett rykte internationellt i och med att hon var då ordförande för den svenska nedrustningskommissionen alltså var, i New York och Genève. Så att 1995 så ringde, det skriver hon om i boken, då ringer hon, står hon i köket och så ringer premiärministern från Australien och undrar om inte hon kan vara med i en kommission som skulle ta fram förslag om hur man skulle göra sig av med kärnvapen. Och jag vet, kommer inte hur många de var, 22 personer eller någonting sådant. Hon var den enda kvinnan som var med i alla fall. Sen var Rolf Ekéus med också. Så vi hade ju två svenskar, så vi hade ju väldigt gott rykte på den tiden när det gäller att avveckla kärnvapen och nedrustning. Alltså, då var vi faktiskt ledande här. Och det skriver hon ju om sen. Och de kom ju sen efter ett år så kom de fram med förslag med punkt och pricka. Jag tror det var 13 förslag på hur man skulle gå tillväga stegvis för att bli av med kärnvapen. Och den här FN-konventionen som sen togs 2017 när Margot Wallström faktiskt var med och Sverige var aktiv för att den skulle komma till stånd i FN. Då byggde den ju väldigt mycket på de här Canberra-kommissionens förslag. Ja, det glömde jag säga att det här förslaget lades fram då för NPT, den icke-spridningsavtal som man har konferenser var femte år för att följa upp det avtalet om icke-spridning av spridkärnvapen. Och avveckling av kärnvapen är det också NPT. Och då la man fram den 2000 för den här konferensen och då var man enig om att det här, alla de här punkterna skulle tas och man skulle följa det här förslaget från Canberra-kommissionen. Och nu i år, nu kunde man inte ens enas om att komma fram med något förslag. Men hon värderade själv arbetet i Canberra-kommissionen som något av det viktigaste hon gjorde politiskt. Och det är väldigt viktigt och det ska vi titta, vi som är fredsaktiva ska titta på detta för det är ett väldigt viktigt dokument. Det är en tidtabell för avskaffande, en plan för avskaffande av kärnvapen, step by step. Och det är ett viktigt dokument, fantastiskt viktigt. Men håller du med om att det är en utopisk dimension i hennes arbete, Thomas? Ja, hon var ju både utopisk och jordnära. Va? Jag menar, hon ställde upp på alla möten hon kunde runt om i landet. Hon reste så att säga mellan New York och Genève och Örkeljunga på något vis. Va? Det var liksom, var beredd att komma var helst hon kunde hjälpa någon fredsgrupp och hålla ett tal och samla ihop lite folk. Va? Hon var ju talare vid den största fredsdemonstrationen som har varit i världen 1982 i Central Park när det kom 1 miljon människor. Olof Palme var i New York för denna tillfälle och var tillfrågad att tala. Men han valde att åka till något universitet i vart det nu han var. Han avråddes, så var det väl? Han avråddes också. Står det, kan man läsa han avråddes också av ambassadens personal. Va? Men han ångrade sig efteråt. Och innan dess hade hon talat. En del här kanske minns, tror jag, stora fredsdemonstrationen i Göteborg och talat på Ullevi i Göteborg och sen i London och sen i New York där några veckor i juni. En fråga som nästan alla ställer som får höra talas om att den här boken har kommit ut är naturligtvis vad skulle Maj-Britt ha sagt i NATO-frågan? Vad tänker ni om det?
Ja, hon var ju helt emot att vi skulle gå med i NATO, va? Så det tror jag absolut inte hon hade tyckt var ett bra beslut som man nu har tagit här. Alltså, jag kan inte föreställa mig att hon skulle vara med på den linjen att vi ska gå med i NATO i en militärallians som dessutom är en kärnvapenallians. Alltså, va? Det strider ju helt emot allt det som hon har jobbat för. Ja, och är aktiv mot kärnkraften också i folkomröstningen. Det vet vi, därför konfronterar hon ju med partiet. Och så det finns liksom inget utrymme för, jag menar, att hon som ägnade nästan all sin tid åt avskaffandet av kärnvapen, att hon skulle acceptera och kunna stödja att Sverige nu är med i, och planerar att bli med i den här Nuclear Planning Group inom NATO, som alltså har första användning av kärnvapen på sin agenda och på sin... Ja. Och det står ju också i NATOs deklaration som man tar när man har sina toppmöten, och så avger man deklarationer efteråt. Och jag har läst många av de här, och där står alltid att så länge det finns kärnvapen så tänker de inte avveckla några kärnvapen. Och att en viktig strategi för NATO är avskräckning. Och dessutom har ju man, och dessutom att man har nuclear sharing, alltså att man har kärnvapen utplacerade i Europa. Det är väldigt viktigt för NATO, och det här är ju, strider ju helt med vad det Maj-Britt jobbade för. Maj-Britt Theorin hade ju en rik politisk gärning bakom sig. Jag vill bara skrapa lite grann på ytan här. Hon var också Europaparlamentariker under 10 år, och hon var kulturpolitiker och kulturengagerad, eller hur? Ja, det var hon verkligen, alltså, va? Och hon var väldigt mycket när det gällde poesi till exempel, va? Hon läste alltid dikter när hon hade höll sina tal och så, va? Och hon hade också tillsammans med sin man Rolf Theorin, som ju var inom Folkets husrörelsen, eller hur, Thomas, var han är en ledande figur där. Och båda de tillsammans, alltså, och han hade ju också väldigt mycket kontakter med kulturarbetare, och de var ju med om att skapa socialdemokratiska kulturarbetares förening. Jag kommer inte ihåg när det var, va? Men, och hon var ju ordförande där i flera år också, så hon hade ett brett nätverk där och kände väldigt mycket. Och så satt hon i kulturrådet och biografnämnden och alla möjliga kulturföreningar. Alltså, va? Så det är viktigt att framhålla hennes och genuina intresse för kulturen. Alltså. Och i boken skriver hon väldigt mycket om när hon var i New York och köpte såna här billiga biljetter för att kunna gå på Metropolitan och satt längst upp under taket. En gång köpte hon en dyr biljett och var där nere, men det var mycket sämre plats, skriver hon i boken. Så hon fortsatte längst upp under takåsen. Italienarna satt där uppe. Yes. Ja, vi måste avsluta detta, tror jag. Men Thomas, för är ni intresserade av detta så finns det en möjlighet här i Göteborg i alla fall om några veckor att fördjupa sig mycket mer i frågorna. Ja, det kommer att vara en utställning på Stadsbiblioteket, och den 13 november som är en söndag 13-16 så har vi ett program då som ska liksom föra Maj-Britt Theorins tankar och arbete vidare då, va? Medverkar Pierre Schori, Sven Hildman, Karin Svensson och Sällström, han som var sommarpratare, Josefin Lind från Svenska läkare mot kärnvapen, och Alva From som är dotterdotter till Maj-Britt och har gett ut en diktbok. Hon kommer att läsa lite egna dikter och så vidare. Men det ska vara ett framåtblickande seminarium. Vad gör vi nu? Alla välkomna. Köp gärna boken. Den finns som sagt vid bordet där borta, och den finns i bokförlaget Korpens monter. B0143. Och minneslappar för det här seminariet finns där bak som ni kan ta när ni lämnar oss nu. Tack så mycket. Tack Ingela. Tack Thomas.